Så, V4:s andra avdelning är avklarad. Återigen är det Färjestad tränare som passerar målfin först. Grattis Jonas. Tack så bra. Det här var en treåring som jag verkligen gillade och nu har han blivit 5 år och det har varit lite till och från. Ja, det blev ju fullständig katastrof alltså i fjol. Han gick ut och debuterade som 4-åring och var jättebra och vann då. Och sen funkar inte hästen och vi hade riktigt problem med honom. Det är lite konstigt egentligen, för det var inte så stora fel på honom, men att han till slut så hittade vi en fel i halsen på hästen och jag tror han helt enkelt försvarade sig när han hoppade på grund av halsen. Han såg också, tycker jag, bättre ut i travet idag inför tävlingen än han gjort på slutet. Ja, jag tycker han blir bättre och bättre. Han skrocklade ihop totalt i kroppen också under sommaren, men han fick en riktig träningsperiod här och nu har fått några löp, så att hästen blir ju bättre och bättre tycker jag. Så att... Då kommer du tillbaka till vinnarcirkeln igen? Ja, jag ska ta med mig den här så kommer jag. Det låter bra, grattis. Tack ska du ha.